Okej, välkomna till Geocaching Kungsbackas videoblogg del 2. Idag ska vi ta en titt på, jag tänkte visa upp min geocachingväska. Och vi ska titta lite närmare på vad man kan ha i sin väska när man ger sig ut på cache-jakter. Och jag har ställt fram min egen väska här. Jag har öppnat den lite. Jag har en lite specialformad version. Det är ett stort fack här. Jag har lite smått och gott. Och så har vi ett lite mindre fack på sidan här. Där jag har miniräknare och sax och pennor och extra loggböcker och ficklampa och allt möjligt. Ja, jag tänkte visa upp lite mer detalj vad jag har i min väska. Så ska ni få se vad det är jag bär runt på hela tiden. En kikare. Sax. Fickkniv. Extra batterier. Visselpipa med kompass. Termometer, noteringsblock som jag skriver i behov, ficklampa, extra loggböcker ifall loggboken i en cache saknas, miniräknare, penna, våtservetter, GPS, trådlöst internet, dator, bok till väntetid på tåget, små minimagneter i en glasburk, påse för använda batterier, penna, extra hårddisk till datorn, burk med loggbok och penna ifall man stött på en ruta. Underlag till datorn. Penna. Ja. Jag har även smyckat ut min väska lite. Jag har till exempel den här, Official Geocaching Bag. En skylt som jag beställde från nätet en gång. Vi har en nyckelring, geocaching ring här. Vi har en travel bag som jag hade tänkt att ha så att väskan går och logga på nätet, men tyvärr så är koden felprintad så det funkar inte, det går inte ens att aktivera den. Dessutom hade jag tänkt att det kanske skulle vara kul om folk kan skriva på väskan. Skriva sitt namn när man träffar dem på events och så. Så jag har inte riktigt bestämt mig för om jag ska göra så, men det skulle ju vara en rolig grej. Och så har vi såklart en reflex, det måste man ju alltid ha när man är ute i mörkret så att man syns. Jag skulle också gärna vilja utöka antalet grejer på min väska. Så om du har några pins eller knappar eller vad som helst, nyckelringar, så är jag nog ganska intresserad av att köpa dem. Om du inte använder dem till någonting annat. Så att den här skulle kunna se lite ännu mer utsmyckad ut helt enkelt. Då tackar jag för mig. Ni kan kommentera vad ni själva har i era geocachingväskor på hemsidan geocachingkungsbacka.wordpress.com. Tills nästa gång. Vi ses.